Jag är inte kristen. Jag lever bland kristna. Men det kan ändå hända att jag missuppfattat något här. Som kristen tror man sig ha en personlig relation med universums skapare och man tror att Jesus var hans son. Ungefär där slutar det man måste tro på för att vara kristen. En del kristna tror inte på något annat, andra kristna har en hel hög med föreställningar som de kopplar till sin kristendom. Vissa kommer från Bibeln, vissa kommer från teologer, vissa föreställningar är egna. Tror man inte att Jesus var Guds son är man inte kristen. Att tro på Jesus räcker inte. Det finns ateister som tror på Jesus. Det finns muslimer som tror på Jesus. Man måste tro att Jesus är Guds son. Men andra föreställningar är alltså frivilliga. Man kan tro att Jesus dog för att du ska slippa straff för brott du kanske inte begått. Alltså att Gud offrade sin son för att övertala sig själv att inte låta dig brinna för evigt i helvetet. Man kan tro på en global översvämning och berättelsen om Noaks ark. Man kan tro att evolutionsteorin är felaktig och eller att Gud skapade arterna, fåglar, fiskar, hästar och hundar. Man kan tro att det är något fel med homosexualitet eller att homosexuella inte är lämpliga föräldrar. Tror du på någonting av detta kommer du att betraktas som lite konstiga dina medmänniskor. Men tack vare att detta etiketteras som religion slipper du bli betraktad som galen. Andra konstiga idéer kommer man inte undan med. Att ha en hemlig kommunikationsradio i sitt armbandsur som man använder för att samtala med utomjordiska civilisationer är inte okej. Inte för att det är mindre osannolikt än att ha en personlig relation med universums skapare, utan för att det inte är religion. Galenskap utan religion är just galenskap. En ateist tror inte på Gud. Man tror inte på några gudar. En ateist kan mycket väl förneka Guds existens, men det är inte det som gör att man är ateist. Man är ateist för att man inte tror. Många ateister förnekar förvisso Guds existens, men man är ateist för att man inte tror. När en person i bekantskapskretsen får reda på att man är ateist kan motreaktionerna bli ganska kraftiga och ofta innehålla en motfråga: förnekar du Gud? Förr försökte jag förklara mig, men nu har jag reducerat mitt svar till att förtydliga att det är agnosticismen som handskas med vetande medan teismen handlar om tro, och att vara ateist behöver inte vara mer dramatiskt än att man faktiskt inte tror på Gud. Kristna har Jahve som sin gud, muslimer har Allah som sin. Det är säkert samma gud, men oavsett så tror inte en ateist att den guden finns på riktigt. Jag vill avdramatisera detta. Visst är ateister som inte tror på varken gudar eller övernaturliga väsen en minoritet. Många personer även i sekulära Sverige tror antingen på någon gud eller på något annat mer personligt övernaturligt väsen. Men det som förvånar mig är att det skulle vara konstigt att inte tro. Speciellt om man är kristen borde detta vara ett bekant koncept. I Bibeln förekommer berättelser som lär oss att Jahve inte tar lätt på konkurrens från Baal eller någon guldkalv. Första budordet säger att du inte ska tro på någon annan gud än just Jahve. Och de allra flesta kristna tror inte på Oden eller Thor, eller på Vishnu eller Shiva. Det finns massor med gudar i religiös litteratur och kristna är överens med ateister i frågan om dessa finns på riktigt eller inte. Precis det förhållande som en kristen har med Vishnu eller Shiva har en ateist med Jahve. Vi förnekar inte Jahve, vi råkar bara inte tro på honom. Hypotesen att det finns en gud som vakar över dig är helt orimlig. Tron på Gud är en vanföreställning och Gud är en illusion. Den som tror på Gud använder en retorik som skulle få vem som helst att häpna om retoriken hade använts i ett annat sammanhang. Men när det gäller Gud tycks vi inte ha någon standard eller några krav. Är det tillåtet att vara ateist? När det verkligen kommer till kritan så verkar det inte så. Ibland får jag känslan av omsorg. Alla vill att man ska tro på det de själva tror på. Eftersom alla anser att sin tro är korrekt så är man garanterad en dräglig tillvaro efter sin död om man hoppar på deras tro. Ibland får jag en känsla av förakt. Jag tror att de tänker att de minsann kommer få det bra, men den förtappade ateisten, han går åt pipan för. Men det här är bara småsaker i sammanhanget. Den stora synden är att svara på frågan varför man är ateist. För visst är det kränkande att behöva höra någon annan som tycker att ens tro eller världsbild är fel. Jag kan tycka att en vuxen person ska tåla en sån sak, men visst kan det vara kränkande. Precis lika kränkande som när en kristen berättar vad den tror eller inte tror, men det genererar inte lika många anmälningar till granskningsnämnden. Jag tycker att en vuxen person ska kunna tåla att även kristna säger vad de tror eller inte tror. Och när det gäller religiösa har samhället i stort en ganska stor tolerans, vilket givetvis är bra. Men det vore så mycket lättare om vi ateister inte fanns. Men respekten för religion i all ära, det är någonting annat som är fel. Oavsett om Gud finns eller inte, man måste ju få tro på vad man vill, så har ateisterna mycket bättre argument.
Det händer att folk skickar texter till mig som de själva menar är skrivna av riktigt duktiga teologer. Och vissa av dessa texter fnissar man åt när man läser dem. Min personliga åsikt är att kristendomen inte behöver teologer som sina försvarare. De behöver personer som kan hantera logik och som är skickliga på retorik. Det är där kristendomens försvarare brister. Så felet är att de goda argumenten för varför man ska tro ännu inte är utvecklade. De argument som finns är antingen helt logiskt orimliga eller grundade på en hotfull retorik om Guds makt och konsekvenser av att inte vara kristen. Förnuftet står i vägen. Barn kan inte försvara sig. Det är därför mer framgångsrikt att behandla barn än att behandla vuxna. Barn litar på auktoriteter. Lyckas man få med sig ett barn har man ofta personen på sin sida även när barnet blir vuxet. Dessutom slipper den som bedriver indoktrineringen bli kränkt av att offret har kritiska motfrågor.